Mr. President. Dear Mr. President, come take a walk with me. Let's pretend we're just two people and you're no better than me. I'd like to ask you some questions if we can speak honestly. What kind of father would take his own daughter's rights away? And what kind of father might hate his own daughter if she were gay? I can only imagine what the First Lady has to say, that you've come a long way from whiskey and cocaine. How do you sleep while the rest of us cry? And how do you dream when a mother has no chance to say goodbye? And how do you walk? Tell you about hard work, building a bed out of a cardboard box. Let me tell you about hard work, hard work, hard work. Bravo, Mariette, snyggt. Nu väntar vi på juryns gåshud, Laila! Alltså, Laila. Jag Laila. Har gåshud, Mariette. Jag har gåshud. Det här var så bra. Jag var nära på att svära. Men vilken, alltså att du vågar kasta ut dig så där. Vilken känsla, vilken röst. Helt magiskt. Shit alltså. Tack. Ja. Verkligen. Skitbra uttal också, det har jag inte sagt förut. Kombon, alltså frisyren och den här klädseln är helt genialisk, om vi ska prata kläder. Jag tycker att du, jag såg bara MTV Unplugged, du kommer vara där. Och jag älskar din musikaliska dynamik, jag skrev ner massa grejer. Men jag längtar faktiskt efter en sak, och det får se det i en riktigt uptempo låt. Men fantastiskt. Wow, cool it down. Vad är det? Jag blir glad. Efter att ha känt som kanske Idols mest pretentiösa sångerska, inte alltid ett bra epitet i min värld, så tycker jag att ikväll bjöd du på dig själv. Det kändes lugnt, sansat, och du sitter onekligen inne på den största musikaliteten i den här tävlingen. Oj. Ja, man får väl säga